Ärade publikum, tillåt mig ödmjukt men med stolthet tillkännage att Fredrik Henrik af Chapman har återkommit till Karlskrona. Tackar ödmjukast, tackar ödmjukast. Ja, en gång i tiden var allt det här mitt. Eller, ja, inte mitt. Det var kronans, även på den tiden. Men det var jag som var satt att förvalta och utveckla detta. Jag gick en promenad här när jag nu fick möjlighet att resa i framtiden. Och noterade att det finns saker kvar från min tid. Exempelvis förrådsbyggnad 1, Törnströms bildhuggarverkstad, mönster- och modellsalen, varvschefsbostället och ja, självklart min bondstuga i Skärva. Jag ritade inte bara vattenfarkoster, minsann. Men det började långt tidigare. Mina föräldrar har berättat för mig att jag såg dagens ljus den 9 september 1721 i Göteborg. Min far, Thomas Chapman, engelsk major i svensk tjänst sedan 1716. 1720 blev han chef för Kronans varv i Göteborg. Min mor, Susanna Colson, dotter till en engelsk skeppsbyggare vars familj hade byggt båtar i hundratals år. Så ja, jag var predestinerad till det marina. Apropå England, den musik ni nu hörde inledningsvis spela av denna eminenta orkester, den var engelsk. Skriven av en man vid namn Hubert Clifford. Jag känner honom inte, men det kan bero på att han skrev det här stycket 145 år efter min bortgång, alltså 1953. Naval Occasion heter stycket i vilket fall. Nåväl, jag gick till sjöss. Jag lärde mig skeppsbyggeriet på olika varv, Kronans varv i Göteborg, några enskilda varv i Stockholm. Jag studerade matematik i London och jag kom hit till Karlskrona första gången 1757 som underskeppsbyggmästare i örlogsflottan. Men sanningen att säga, det var först när den ädle solkonungen av Sverige kom på tronen som min resa började på allvar. Ja, vi kom bra överens, den tredje konungen Gustav och jag. Han ville ha en stark flotta och jag blev den personen som skulle förse honom med den. Ja, sen vet ni förstås hur det gick. Enväldet, sammansvärningen, Johan Jakob Ankarström, maskeradbalen, två pistoler, god afton, vackra mask, pang, pang. Och resten är historia. Maskeradbalen. Det lär ha skrivits en opera på denna hemska historia. Fruktansvärt osmakligt om ni frågar mig. Hur kan man göra en teaterföreställning om ett kungamord utan att skämmas? Jag var ju konungens vän. Denna Giuseppe Verdi från Italien som lär vara upphovsmannen till detta. Ja, jag vet inte om jag skulle vilja träffa honom, men den hade i alla fall inte premiär förrän 1853. Och den spelades inte här i Sverige förrän 1927. Och om jag hade fått bestämma så skulle den inte ha spelats alls. Men nu ska ni få lyssna på detta avskyvärda. Preludio till Un ballo in maschera av Giuseppe Verdi. Varsågod.
Jag beordrades till Stralsund i svenska Pommern, där jag under general Ehrensvärd fick order om att utveckla planer för en svensk skärgårdsflotta, avsedda att operera under armébefäl i de svenska och finska skärgårdarna. Ett helt nytt vapenslag. Jag konstruerade skärgårdsfregatter i fyra olika klasser som samtliga fick namn efter fyra olika finska landskap. Orsinma, Pojanma, Torunma och Hemienma. Därutöver ett stort antal mindre skepp såsom sambands- och förrådsfartyg, ammunitionsfartyg, vattenskutor, sjukfartyg, fartyg för att frakta arméns hästar, ja, ammunitionsbåtar, kanonslupar med mera. Alla dessa fartyg kunde med lätthet manövreras i amfibiekrigföring inom skärs. Och hans majestät, han blev så imponerad att jag blev ledamot av Kungliga Vetenskapsakademin 1767, adlad på kuppen 1772, af Chapman minns han, 1774 ledamot i Akademin för de fria konsterna. Jag gjorde också ritningen till ett antal Ostindienfarare. En av dem bar konungens namn och just det skeppet sjösattes 1776 på Djurgårdsvarvet i Stockholm i närvaro av konungen och drottningen. Och Carl Michael Bellman minsann läste ett ode till min ära. Mm. Så, låt oss nu lyssna till lite musik från min tid. Josef Martin Kraus, född i Tyskland men verksam i Stockholm, samtida och samarbetande med Johan Henrik Källgren och nyss nämnde Bellman. Denne Kraus har ibland kallats för den svenske Mozart. Dessvärre dog han precis som Mozart ung, endast 36 år gammal, sjuk och utfattig. Och nu ska ni få lyssna till hans musik. Ouvertyren ur hans opera Olympie. Thank you.
De hade införskrivit tre slags viner. Fem sorters brännvin hade anförskaffats och därtill allehanda likörer. Mat fanns, direkt från leverantörerna eller med omsorg utvald på torget. Kajsa Varg var vidtalad för köket. Personalen för övrigt välövad i allt. Sist bad de mig, Carl Mikael Bellman, att komma och sjunga några av mina lustigaste epistlar. Så var allt förberett för den stora festen. Jag sjöng för dem om döden. Drick ur ditt glas, se döden på dig väntar, slipar sitt svärd och vid din tröskel står. Bliv ej förskräckt, han blott på gravdörren gläntar. Slår den igen, kanske än på ett år. Movits, din lungsot, den drar dig i graven. Knäpp nu oktaven, stäm dina strängar, sjung om livets vår. Stäm dina strängar, sjung om livets vår. Din hosta mig förskräcker, tomhet och klang inälvorna ger ljud. Tungan är vit, det rätta hjärtat kläcker. Mjuk som en svamp är sena märg och bud. Andas fy tusan, vad dunst ur din astma. Län mig din flaska, Ovits gudår, skål sjung om vinets gud. Ovits gudår, skål sjung om vinets gud. Dig Bacchus avsked bjuder från Fröjas tron, du sista vinken får. Ömt till dess lov, det lilla blodet skjuter, som nu med våld ur dina ådror går. Sjung, läs och glöm, tänk, begråt och begrunda. Skulle du åstunda ännu en fällsup, vill du dö? Nej, gudår. Ännu en fällsup, vill du dö? Skådar glasen om på borden om i krogen om. Betrakt om stopen om på hyllan inom skåpdörren om. Märker hur det glänsande tändstopet som Kajsa Stina står där och håller liksom talar till dig. Hej, kära själ, fukta din aska. Friliga kära systrar, friliga mina bröder. Vet ni hur det kommer sig före? Ja, det kommer sig så före, som ingen annan kan komma sig före, förrän vi tar oss en klunk. Hur sa? Vad va? Gutor, kära själ. Det är en i, kära bröder, som haven att beställa om ölet, att oss intet av saften är tryta må. Mankerar oss öl, fallerar oss brännvin. Se så fallerar oss allt. Courage!
Ytterligare courage. Hur många är vi? Ah, legio. Ty vi är många. Guttor, Jörgen Puckel, hej! Benjamin Schwalbe, sein Diener, Erik Bergström. Dricker du, Anders Wingmark? Redelige broder Berg. Och du, Christian Samuel Bredström som ligger under bordet. Guttor, kära själ. Trampa inte på öket. Stryk på fiolerna, stöt i trumpeterna. Bjud upp och dansa. Dansa, edra pappgojor. Blås, edra tondyvlar. Faderberg i hornet stöter, se hur lilla nymfen söter, svingar sig i en dans. Se hur Faderberg han gapar, när som Jörgen Puckel skrapar, stöter han en kalans. Hurra, se hulla dansar, engagerar flor och fransar, vit sultan och blomsterkransar. Vita ben, vita ben, se ljusa lampors ben. Valton bör man ha på baler, struvor, nymfor och pokaler, stor sak ut i fiol. Si hon slänger handen trött, vita ben och röda fötter, si himmelsblåa kjol. Hurra, si bröstet jäser, minsta veck i kjolen fräser, si hur Faderberg han läser. Moderna, moderna, hej kära far, blås bra. Valton hörs i luften mumla och sirener kring mig tumla under Apollos ljud. Ulla Vinblad, kära syster, du är eld i krig och yster, var dag så står du brud. Hurra, jag hör dig sjunga, jag ser Frejas tempel gunga, eldar kring i luften ljunga. Full och våt, full och våt, står jag i Karlons båt. Aj. När jag tänker på hennes hy och ögonens brinnande lekar, bröstet liknar en svävande sky. Fröja mig lockar, och fröja mig nekar. Mamsell Ulla, märk mamsell, hur vårt månsken nu ikväll täckt försilvrar och bestrålar grindar, pålar, berg och käll.
Hildes vår sol går åt klockan fyra och du dig sträcker och armarna räcker till min kanna och min famn eldad av mitt blod och namn. Kajsa, du dör himmel. Det där var I Karlskrona, ur musiksviten av Torbjörn Ivan Lundqvist, som har samma namn som den roman som jag har fått äran att betitla. Nils Holgersson, i egen hög, eller kanske snarare låg person. Jag tänkte att jag skulle berätta lite grann om hur det var när jag var här i Karlskrona på besök. Så här skrev min litterära mamma, Selma Lagerlöf. Karlskrona flottbas låg ödslig i månskenet när gässen kom flygande över skärgården. Jag tyckte mig se en trollö av svarta stenblock med små fläckar av glimmande guld avteckna sig mot den glasgröna himlen. En jätte sträckte sina två armar mot skyn och på havet simmade stora valar och hajar och andra havsdjur. När vi kom närmare så såg jag att de där stenblocken, det var hus. Jätten med de två armarna, ja, det var en kyrka med två tvära torn.
och havsdjuren, det var fartyg. Gässen landade på ett av kyrktornen. Jag sov en stund under gåskarns ena vinge, men sen gled jag ner på torget, nyfiken på var jag hade hamnat någonstans. Torget var helt tomt på folk. Där stod endast en bronsstaty av en kar med strängt ansikte, grov näsa och en ganska så stor mun. På huvudet hade han en trekantig hatt och i handen en käpp. Vad har den där långläppen här att göra, sa jag högt för mig själv och gick vidare över torget. Plötsligt hörde jag tunga steg bakom mig. Bronsmannen hade fått liv och satte efter mig med tunga steg. Var skulle jag ta vägen? Jag sprang bort mot en träkyrka och där stod en man och vinkade åt mig. Jag blev glad. Jag sprang fram dit men såg till min bestörtning att han var gjord av trä. Han stod där i månskenet och blänkte alldeles nymålad med en tavla i handen på vilken det stod: ödmjukast jag er ber, fastän rösten är matt. Kom, lägg en penning ner, men lyft upp på min hatt. Karn var en fattig bössa. Han lyfte upp mig i sin breda hand i alla fall och gömde mig under hatten. Bronsmannen kom precis fram och så frågade han: ah, vad är han för en? Träkaren gjorde plötsligt honör. Rosenbom, med förlov, ers majestät, högbåtsman på linjeskeppet i Dissigheten, kyrkvaktmästare därefter och numera fattigbössa skuren i trä. Bronsmannen var ingen mindre än kungen som hade grundat staden. Karl den XI, honom sa man inte emot. Rosenbom befalldes följa med konungen ner till varvet för att leta efter den här lilla pilten som hade förolämpat kungen på torget. Men väl inne på varvet så glömde de där två att leta efter mig. De njöt som två gamla sjöbussar av allt de såg. Och när de kom fram till gården där galjonsfigurerna från gamla linjeskepp stod uppställda, då röt kungen: ta av sig hatten, Rosenbom! Alla de här, de har varit i strid för fäderneslandet. Rosenbom svarade nu med lyft hatt: jag lyfter hatten för den konung som utvalde hamnen och nyskapade flottan. Och där stod jag, uppe på Rosenboms huvud. Hurra för dig, långläpp, fick jag ur mig. Bronsmannen stötte hårt i marken med käppen. Nu var jag förlorad. Men i samma stund gick solen upp. Och såväl bronskung som träkar försvann som om de hade varit dimrök. Vildgässen lyfte från kyrktornet, svepte ner över torget, plockade upp mig och vi fortsatte vår färd genom Sverige. Och nu tar vi avsked från vildgässen av Britta Byström. Thank you.
Svensk musik från anno 2020, komponerad av Britta Byström. Jag kan notera att vi har en sak gemensamt, fröken eller möjligen fru Byström och jag. Vi är båda invalda i Kungliga akademier. Hon i den Kungliga musikaliska, där jag haver intet att hämta. Nåväl! Konung Gustav III genomförde alltså sin statskupp 1772 och gjorde sig enväldig, skaffade sig kontroll över riket och dess försvar. Han satsade stora pengar på flottan. Jag kanske skulle ge er en liten inblick i hur illa det var ställt med flottan just det året. Det fanns endast 7 linjeskepp och 4 fregatter i stridsdugligt skick. Ytterligare 11 linjeskepp och 5 fregatter var i stort behov av upprustning eller möjligen redo att gå till slakt. Kungens plan var att ställa 21 stycken linjeskepp, 8 fregatter, 30 galärer och 2 slupar i stridbart skick. Det här skulle finansieras och även nyttjas i samråd med Frankrike. Versailleskonventionen 1773 gjorde gällande att Frankrike betalade årligen under 3 år 800 000 livre för att stärka den svenska flottan. Det var förutsättningarna för mig. Ett av de linjeskepp som byggdes fick namnet Dristigheten. Och det skeppet byggdes på rekordtid. Det sjösattes den 9 juli 1785. Det låg på slip här i Vasaskjul endast 45 dagar. Många av skeppets delar var förfabricerade och därmed kunde vi reducera byggandet här inne i denna vackra byggnad. Det var ett helt nytt sätt att bygga skepp, helt enkelt. Just Dristigheten blev det skepp som ledde den lyckade utbrytningen ur Viborgska viken den 3 juni 1790. Då hela den svenska flottan höll på att gå under. Men vi var instängda av ryssarna. Men Dristigheten ledde utbrytningen som blev lyckad. Hon tjänstgjorde ända fram till 1869. Då hon avsiktligt sänktes i ett försök med minor. Och nu följer en musikalisk hyllning till detta skepp med titeln Dristigheten. Varsågod. Thank you.
Jag måste nog tillstå mig att hävda att på min tid så ansåg jag att de skutor som byggdes här inne, det var Karlskronas stolthet. Jag skulle nog vilja vidimera den tanken lite grann. Jag har sett de skepp som ligger här ute idag. De må vara hur effektiva som helst, men särskilt vackra är de inte. Enligt min mening. Nåväl, jag skulle vilja säga att Karlskronas verkliga stolthet just nu, det är de som sitter här bakom er. Marinens musikkår under ledning av maestro di musica Alexander Hansson. Säga vad man vill, men de är både vackrare och klingar vackrare än vad skeppen gör. Nu ska jag också med glädje notera att det stycke ni nyss hörde, Dristigheten, det var komponerat av brodern till vår maestro, Andreas Hansson. Så det finns musikalitet i den där släkten. Min karriär fortskred i denna underbara stad. 1782 blev jag chef för varvet. 1783 varvsamiral, 84 konteramiral och 86 kommendör av Vasaorden. Jag beviljades pensionering från varvstjänsten här 1793. Men jag fortsatte med mina matematiska funderingar och beräkningar. Min strävan har alltid varit att bygga bättre, billigare och snabbare. Hur då, tänker ni kanske? I traktat om skeppsbyggeriet från 1775 så kunde jag redovisa mina metoder i det paraboliska systemet. Tekniska skeppsbyggnadskoncept kunde nu definieras systematiskt. Teoretiska spekulationer kunde omformas till formler. Och det gav en enklare konstruktionsmetod. Möjligen så var det mitt bidrag till skeppsbyggarkonsten. Nog pratat. Låt oss nu återvända ut till sjöss. Det har blivit dags att avrunda den här konserten. Och det gör vi bäst ute på havet. Ni ska få lyssna till stycket The Seafarer av en annan engelsman, Haydn Wood. Och därmed så återstår det bara för mig att säga tack för att ni lät mig återvända, om än för en kort stund, hit till denna underbara stad och till denna fantastiska byggnad. Det var länge sedan sist. Thank you.
Ärade publikum, som Chapman skulle ha sagt. Det är ju egentligen slut, men det skulle kanske kunna tänkas bjuda på ett litet extra nummer om det skulle... Ja, tydligen ja. Jag måste ju säga som så då att för mig som skådespelare och musikalartist har det varit en ära och en lyx att få träda in i Chapmans liv. Jag har lärt mig fantastiskt mycket om den här mannen. Och förstår ju givetvis hur otroligt viktig han har varit för den här bygden, den här trakten. Och för Sverige överhuvudtaget. Jag måste dela med mig av den största missuppfattningen som finns om Fredrik Henrik av Chapman. Och det är den här tremastade fullriggaren som ligger i Stockholm. Vid Skeppsholmen, som ju är ett världens mest kända vandrarhem har det utsetts till.
Och den båten heter ju av Chapman, men den byggdes 80 år efter hans död. Så att den är inte varken ritad eller byggd av honom. Den byggdes i Skottland, fick namnet Dunboyne. Det var ett fraktfartyg som kördes på rutten England och Australien. Såldes så småningom till ett annat bolag som heter Transatlantic. Fick Göteborg som hemmahamn. Och då döpte man om båten till G.F. Kennedy, för det var grundaren av det bolaget som hette så. Och sen sålde man den här 1923 till svenska flottan. Och då döptes den till av Chapman som en ren hyllning. Och vi ska ju ge er nu ännu en hyllning till av Chapman. Stefan Andersson, visdiktare, poet, skådespelare, trubadur, har gett ut ett antal skivalbum med historisk anknytning. Och från hans album Teaterkungen, som handlar om Gustav III, så hämtar vi sången av Chapman, min vän, som är tänkt som ett brev från kungen till Chapman. Av Chapman, min vän, ni är ett geni. Ja, ingen på denna jord är som ni, som bygger ett skepp så lekande lätt och ritar dess linjer så vackert och nät. Ja, låt hela världen få känna ett namn. Det var ni som höll vinden ut i er hand och plöjde en fåra ut i ett hav med de skönaste skepp som världen oss skav. Men när helst ett skepp går förlorat fäller jag en tår för manskap och last, men även för konsten att bygga ett skepp där det ligger på botten i havsgryn med klä. Kejsarinna jag går, fast hon är min kusin, ska hon få vad hon tål. Hennes vargrika grin ska jag göra om, till ett lamm ska hon bli, ja så småningom. Så bygg nu i hast en armada av skepp. Ja, det här är min order, min kungliga rätt. Jag ska gå i krig, så väntar ni på. Se så, sätt igång, skynda på, skynda på. Men när helst ett skepp går förlorat späller jag en tår för manskap och last, men även för konsten att bygga ett skepp där det ligger på botten i havsgryn med klätt. Chapman, min vän, när vårt ändliga liv har ändrat sin skepnad mot den eviga frid, då seglar de skutor ni byggde alltjämt. Jag lever ett namn